är det jag som är Kenneth, Piteå Patriks personliga huvudfiende. Jag har fått veta genom The Grapevine, så att säga, att Piteå Patrik inte längre ligger under statligt beskydd, vilket är bra tycker jag. Då är det ju mycket lättare att få korn på han. Ja. Och sen har han ju inte längre hjälp av styvfarsan sen heller, vilket är bra det också. Så nu ska jag snart inom snarast möjligt här ge mig på han Pete och Patrik och skräm skiten ur han. Kom bli härligt som in i helvete det. Ja. Oj.